Stille, fredelig, enn så lenge. Frivillige fra den lokale moskeen i Rinkeby har intensivert patrulleringen på kveldstid. For på dørstokken til den svenske hovedstaden ulmer det. Nå ser man de skadegjørelser man gjorde. Alarmen har akkurat gått på en barneskole. Det har blitt hyppigere utrykninger for vakttjenester siste tida. Det er ikke bra syn i alle fall. Det er ikke rolig å se det. En gnagende uro, for de vet hva som kan komme. Mai i fjor. Harde kamper mellom politi og ungdom i Stockholm sine forstader. Det startet etter at en mann i Husby ble skutt av politiet. Nå prøver frivillige å holde ungdommen i sjakk. Men den fredelige stemningen er i ferd med å briste. Man analyserer de her små skadegjørelsene man gjør. Og eftersom det har gått ett år sedan Husby-karavallen, så då finns den här känslan. Känsla bara att det kan hända. I invandrarbydelarna är det framleis hög arbetslöshet och stort frånfall i skolan. Och narkotikahandeln växer fort. I fylle politiet är de som ser nu helt nere i 12-årsåldern. Ja, det är mycket drog där. Folk sitter och knarkar mitt i tunnelbanan och så där. Känner du någon som gör det? Ja, jag ser många där. Vad syns du om att det är så? Det är inte bra. Det är inte alls bra. Man blir påverkad. Det folk här ønsker seg är jobb och framtidstro, och styresmaktene lovade i fjor att hjälpa. Men den största ingripen i kvardagslivet här så långt är bygging av ett större politihus där 50 extra politifolk vart satt in. Mer poliser behövs inte, för då blir det bara mer komplikationer och det blir mer missförstånd. Och det kan hända att det kan orsaka bara så att nya karavaller börjar eller nya missförstånd uppstår och sånt. Men jag tror inte att det gynnar de som bor här och har mer poliser och mer människor som ansvarar för säkerheten. Tillitsförhållandet mellan ungdom och politi är mer tynsligt än någon gång. De siste vekene har det økt på med ran, innbrudd og hærverk, og politiet vært angrepne på jobb. Mange av ungdommene uttrykker i alle fall et forakt og et hat gentemot polisen. Og kveldstid og helger så har vi en helt annan vaksamhet. Vi har oftast en extra bil med oss om vi ska göra ett ingripande, så att vi täcker upp för varandra så att inte bilarna blir skadade, men också för att vi snabbare ska kunna göra ingripanden och snabbt kunna komma från platsen innan det hinner samlas många ungdomar. Här har en ungdom akkurat blivit arresterad, och detta är det som sker när gängen hans får öga på det. De har max ett par minuter på sig för att lösa ärendet och komma därifrån. För annars så är man omringad och så blir man utsatt för ett fritagningsförsök om man har gripit någon, eller också utsatt för stenkastning. Fredagsbön i moskén i Rinkeby. Också här är det uro för nya upptöjer. I si preike ber imamen föräldrar snacka med barna sina om inte ty till våld och härverk. För de som arbetar med ungdom till dagleg ser många känner sig glömda av styresmaktene. De ungdomar som är missnöjda fortfarande, som inte känner att det har inte hänt någonting, att de det kan luta i det hållet, att man känner sig missnöjd fortfarande. Hej! Hejsan! Tack! Hej! Nettopp tryggleik är tema på en grillfest i nabolaget. Här mötes frivillige, socialtjänster och politiker en gång i månaden för att diskutera problemen i bydelen.
Ordføreren sier en har iverksett ulike prosjekt som skal få ungdom inn på rett spor, men at det tek tid. Det her er jo noe som har vokset fram under, skulle jeg ville si, 20 år. Og jeg vil påstå at vi har gjort og kommet på mye bedre veg de seneste årene. Sen hender det saker hele tiden. Den som tror at det ikke kommer å hende saker, den tror fel. Kveldsrunden ender opp på torget. Når det er mørkt, er dette den farligste plassen i Rinkeby. Og vi får fort merke hvem som bestemmer her. Vi får flere steiner kastet etter oss. Det er ingen tvil om at det ligger noe i lufta. De frivillige kan ikke gjøre annet enn å være der og krysse fingrene. Ja, jeg håper at det går noe bra. Det som jeg har sett også i kveld gjør at, at vi måtte mobilisere foreldrene. Stille i gatene, men hvor lenge? Det skal bare en liten gnist til før det igjen brenner på dørstokken til Stockholm.